Ibra. Oh, vilken krock! Aj då. Han hann inte dra in sina 192 centimeter. Och svensken är varnad också han. Ja, det ska vara en varning. Dock ska inte vara värre, för att jag tror inte, alltså, han försöker någonstans ändå komma undan, som du säger, och bara, han hinner bara inte. Han hinner inte. Och Materazzi golvad. Lite whiplash i den där landningen också. Ja, fast man ser det prisen så... Ja. Man kanske ändå ska vara lite glad att det inte blir...